Ja, det är ju inte som Stig Helmer. Men det är ganska bra utsikt i den då. Man kan säga att liften den går i det. Och så, även om man fick sträcka sig lite. Okej, då kan du köra Anton. Det var ju gud, gud. Kom innan. Jag stannar där. Du kör vi gubbar. Kom, vi skruvar ut nu ni så här. Okej, ni så kör vi härifrån då. Nu kör vi gubbar! Thank you.
fullständigt tystnad. Ja. På väg upp till liften. Vi hade ny... Alltså Alperna är väldigt buckligt. Vilka vyer då? Jaha. Helt makalöst. Vi testar ner här Lotta. Gå över dit och testa. Ja, det gör vi. Här Oskar. Håll höjd, håll höjd. Okej. Vi kör ner här och stannar. Jag tror inte vi behöver... Vi kör ner till dem där vi... Ja, vi kör en bit och så ser vi. Ja. Ah, gud vad skön. Ja. Där uppe var det jätteschysst. Det var ju jättelöst och sen så när man kom ner så var det synliga. Vale.